Är du nyfiken på hur det ser ut när vi gräver en grav? Men det kan se ut ungefär så här. Vi tar in en grävmaskin, för vi gräver ju inte för hand. Och sen så gräver vi här för en kista. Och då gräver vi dubbelt gravdjup här. Det betyder alltså att vi gräver 2,40. Är det enkelt gravdjup, alltså en kista som ska ner, så gräver vi på 1,80. Och för att det inte ska rasa in innan vi kommer ner på det djupet som vi behöver, så använder vi ju en sån här. En stämpling kallas det. Den, en stor låda som vi sätter ner för att det inte ska rasa på oss. Så har vi den som vårt skydd. Ner på djupet som vi vill ha, så ska jag bara jämna till ytan så att kistan kan ligga plant helt enkelt. Så ska vi lägga på den här klädnaden, och det gör vi helt enkelt för att det ska se lite ombonat och fint ut helt enkelt inför begravningen.